for you, my friend. It doesn't matter where you're coming from. All that matters is where you're going to. And no matter what situation you're in, remember to always call on Jesus' name. Many words to say. Kymmenen vuotta sitten, kun makasin kuolinvuoteellani Vaasan keskussairaalassa, olin ryypännyt pienestä lapsesta asti ja ei ollut toivoa lääkäreiden mukaan selvitä hengissä, mutta tässä ollaan ja ollaan erittäin kiitollisia. I'm gonna walk them gold stairs, cause I know my Jesus, and so my prayer. Saatiin kumminkin. Ja siinä asennossa tuli vaimo uskoon. Katsokaa, kun on koko ikänsä ollut janossa. Siis viinan tuska on sisällä koko ajan. Yhtäkkiä kun mä kävelin kokousta ulos, mä huomasin, että mulla ei olekaan jano. Amazing rain, how sweet the sound, to save every like me. Hej Borgo, mår ni bra idag? Ja. Jo, hör jag. Härligt. Det förstår jag. Solen skiner, fåglarna kvittrar och Pontus sjunger rock. Kan det vara en bättre fredag eftermiddag? Och framförallt att vi får presentera namnet Jesus. Han som förändrar Pontus liv, han som förändrar mitt liv och han som förändrar Kari, min gubbes liv, han som springer runt här någonstans. Jag vill bara snabbt berätta. När vi kom till Borgo, vi kom hit till, när kom vi? Igår. Igår kom vi till Borgo. Och så kom jag ihåg att för 33 år sedan så var jag i Borgo sist. Då var jag här och gjorde upp knarkaffärer. Och köpte en hel del som jag sen åkte upp till Österbotten och sålde. Idag, 33 år senare, så får jag komma i helt andra affärer. Jag får komma med de glada nyheterna om att det finns en som gav sitt liv på korset. Och hans namn är Jesus Kristus. Han gav sitt liv för dig. Han gav sitt liv för mig. Och det får jag förmedla idag. Då, när jag var här för 33 år sedan, så förmedlar jag död. Idag förmedlar jag liv. Det är fantastiskt. Gud gör under, och som Pontus brukar säga här, Gud är god. I fell on my knees and cried out to you in the blood of Jesus, wash my wounds away. Every time I fall, every time I fail, he said. Uskon, että suurin osa ihmisistä haluaa hyviä ystäviä, jotain työtä, ihan sitä tavallista, mukavaa elämää. Ja sitä varten minusta Jumala on tehnyt tämän maailman, että me saisimme löytää sellaisen hyvän olon. Voisimme luoda asioita, musisoida, tehdä taidetta, kävellä luonnossa. Tämä on Jumalan luoma maailma, mutta ihminen kyllä turmioi sitä aika paljon. And he found friends again.